Just spray and pray alltså. Abba, just det, den där heavy ammo, fuck. Jag har bara 4 skott. Ja, med den nästan riven alltså. I need to find me some more heavy ammo alltså. Kolla nu när den knockar alla. Oh, oh! Är jag död? Jag död honom! Oh, nice!